i den norra delen av London när Spurs sätter igång. Spurs vann ju hemma derbyt i februari, gjorde Kane båda målen efter att Arsenal tagit ledningen genom Mesut Özil. Ramsey. Det är bra. In mot Giroud, där är Kane som göra lite bättre av här, men den här djupledspassningen är ju alldeles delikat och så får han använda sin vänsterfot där, Chamberlain, och titta så fri han kommer där. Kom på skott och det är bra skott och fortsätter på returen i mål! Bra gjort av Chamberlain här som tar med sig den här bollen in, kommer in i skottsektorn och avslutar. Sen har Flamini faktiskt varit på en del. Gardena, Kane till vänster, Chaddy som sätter fart in i Eriksen, sprintar på in och straffområdet. Harry Kane utmanar in och Kane med. Till höger och Kane till vänster, precis som Eriksen vill ha, två alternativ. Så fullföljer Eriksen och Chaddy det här och Chaddy som tittar upp, letar fram, vi vill ha Eriksen snett bakåt, Eriksen och det är bra rädd. Skottet går iväg. Jag tror ändå det där betyder lite för Harry Kane, för att han gör det här automatiskt. Han kan möjligt att han känner att offside, men först är tillbaka spelet på Eriksen och det är ju faktiskt en riktigt, riktigt bra räddning. Eriksen som håller den efter marken till Townsend och Spina. Men Chaddy har varit fruktbar, det där inlägget ger det jag verkligen. Och det är ju Debussy där borta som har lite problem tycker jag överhuvudtaget. Och Townsend långt bak och det är räddning på mål. Vi fick i matchen. Ska vi titta på målkameran då? Och inte mål, säger målkameran. Det ser ut som att bollen är över linjen, men hela bollen ska vara över linjen. Så är det. Kan alltid vara svårt att se i luften, men Alexis temporärt. Det är till Ramsey. Ramsey som lägger fram den till Giroud som kommer upp med den. Hela vägen, Chamberlain. Och sen den där lilla fina korta passningen in bakom. Den är inte mer än 4 meter. Bra, jag är tillbaka. Alexis. Fazio, den här bollen letar sig ner mot Flamini! Ja, men det finns inga, jag tycker det är så, det är Sanchez där och sen en lite halvrensning. Men det är klart, den här bollen kommer så där så trycker du till. Måste på också Chamberlain. Chamberlain! Involverar Clinton. Det är till Eriksen. Tottenham har gått och spelat in i straffområdet, där är Clinton! Tottenham la upp 150 miljoner och det var Spurs som Clinton till slut.